absolut är det ett problem att det är så få kvinnor, och jag tror också det har bidragit till att vi har en sämre arbetsmiljö. Ja, jag tycker att det är ett problem. Vi behöver fler tjejer i branschen just för att ändra på attityd. Det blir en attitydsfråga. Alla arbetsplatser där det är blandat, både män och kvinnor och stort mångfald. Där alla jag har pratat och träffat om arbetsplatsen, alla säger att det är mycket trevligare arbetsmiljö. Workshopen går ut på att både försöka identifiera vad det är man vill med det här arbetet för att hitta identifierbara mål. Men inte bli liksom för fluffig, utan också komma tillbaka och fundera över vad behöver vi göra här och nu för att det faktiskt ska bli så som vi föreställer oss. Och min förhoppning är att vi ska gå härifrån och klia oss lite grann i huvudet och att ni har fått prata med varandra. För det är ju så att jag har vissa betraktelser som jag kommer dela med mig av. Men ni har det också. Det känns som om de ledande i bygg vill. Nu är det fanken dags. Ja, vi vill ju att de som är här ska få sig en tankeställare naturligtvis. Få lite fakta med sig hem och lite kunskap om vad det är som ligger bakom att det ser ut som det gör och vad man kan göra åt det. Och sen naturligtvis tillämpa det när man kommer hem i sina diskussioner med kompisar. Grundar sig ju egentligen att visa ett civilkurage faktiskt för att få en förändring. Han var KPML-ärare och hade fått för sig att han skulle starta en ny cell. Det är alltid kul att komma in i branscher där man är inne i kniviga förändringar och vi kommer åt specifika problem. Och det här tyckte jag lät spännande. Världen förändras, värderingar förändras. Allting rör sig, så man kan inte sitta hem. Nej, det där är emot. Datorer var ingenting, för 1979 fungerar inte de. För de norrländska komikerna är ju från Piteå, så då slår man ihop oss, för vi är så många då. Vi tre. Ja, men det har hänt lite på det området, och inom byggbranschen så händer det saker också. Så även om man är tveksam, ja, men kom hit och se, få dina fördomar bekräftade, eller så kanske du får en liten idé att ja, men fanken, det finns hopp om livet ändå. Ja, machokulturen i sig är ju skämt på något vis. Och jag bara, njek, njek. Ja, det här går skämt då. Det är inget problem.